Ja, välkomna. Jag sitter här med Stefan Holmström, läkare och styrelseordförande på Kivok. Och jag tänkte ställa några frågor till honom angående marknaden och hur vården utvecklats den senaste tiden och vad den har för framtidsutsikter. Skulle du kunna berätta lite om konservatismen inom vården och hur den har utvecklats under de senaste 10-20 åren? Ja, som du vet så står ju vården inför en hel del utmaningar framöver i form av en förändrad demografisk sammansättning. Vi blir äldre och äldre och vi kan göra mer och mer inom vården. Vi kan operera senare i livet och så vidare som inte varit möjligt tidigare. Och dessutom så ställer människor idag mycket högre krav. Så att efterfrågan på vård är mycket större. Det här gör att det vi kan och vill göra inom vården är egentligen mer än det vi har resurser till. Och i det gapet som bildas där så är det ju väldigt intressant vad teknik kan hjälpa till med. Tidigare så har man inte sett kanske på tekniken på samma sätt som man gör idag. Det vill säga en möjliggörare för att komma till rätta med det här gapet som jag pratade om alldeles nyss. Och det betyder att vi måste använda modern teknik idag för att kunna hjälpa de patienter som vi vill kunna hjälpa. Så tekniken är egentligen ett sätt att kunna lösa det dilemmat mellan vad vi kan och vill göra och de resurser vi har. Och det är där typ Bodycom-produkter kommer in på ett naturligt sätt egentligen. Sen är det så att vården per se har alltid varit rätt konservativ när det gäller att ta till sig nya metoder och nya tekniker. Och det beror på att man vill vara säker på att de nya teknikerna är verkligen bättre och att det finns forskningsrapporter som ger stöd för det och så vidare. Så att evidensbaserad vård har ibland varit lite hämmande kanske för att man ska föra in ny teknik snabbt. Och det andra är att väldigt få landsting egentligen vill vara först med att använda ny teknik för det finns vissa risker med det att det kanske inte fungerar och man har inte säkrat kvaliteten och så vidare. Och den tredje faktorn är att när det gäller små bolag och produkter som kommer från utvecklingsbolag så har man kanske ansett att det har varit vissa risker med att ta till sig ny teknik som kanske inte alltid har varit fullt utvecklad hela vägen ut. Och att bolagen också kanske har försvunnit i någon mån från marknaden. Det har skapat en del osäkerheter. Man vill alltså vara säker på att produkterna verkligen fungerar och ha bra evidens för det, det vill säga forskningsbakgrund för att använda produkterna. Det tar lite tid att ta fram den här typen av produkter. Skulle du kunna berätta lite om hur en beslutsprocess går till på vården? Vad prioriteras först? Är det patientnyttan eller klinikernas ekonomi? Där kan man säga att det är en intressant förändring. Idag tittar man väldigt mycket mer på patientnyttan. Och man gör beräkningar, hälsoekonomiska beräkningar. Vad är den kostnadseffektiva nyttan av nya produkter? Och det här har man blivit mycket mer noggrann med att ta fram bra underlag för att produkterna verkligen är mer kostnadseffektiva och håller en hög kvalitet. Men också väldigt mycket mer med patientperspektivet där man sätter patienten i centrum och de fördelar som produkten kan erbjuda patienten har blivit viktigare nu än tidigare. I vilken utsträckning kan Bodycom avlasta klinikerna på sjukhusen idag? Ja, idag är det ju så att väldigt mycket av den här typen av verksamhet med EKG sker inom slutenvården. Och genom att använda Bodycom så kan man ju använda det mer i primärvården, det vill säga utanför sjukhuset. Och det här kan ju underlätta för slutenvården att man inte behöver åka in till sjukhuset. Utan man kan göra det här i hemmet eller under överinseende av öppenvården. Och det här gör ju naturligtvis att det blir mer kostnadseffektiv användning av när man gör EKG-undersökningar. Är det vanligt att en person som tror sig ha ett friskt hjärta gör ett EKG-test bara för att vara säker? Och då undrar jag, skulle Bodycom kunna göra det enklare för friska människor att kolla sin hälsa? Ja, det här är en lite knepig medicinsk fråga beroende på att screeningundersökningar ska man vara väldigt noga med varför man gör det och vad man vill kunna åstadkomma. Vi vet dock att det är 100 000 svenskar idag som egentligen går runt helt friska med ett förmaksflimmer som inte känner till det. Och det vore ju väldigt intressant att hitta de här patienterna. Dessutom är det så att man är mer intresserad idag av förebyggande hälso- och sjukvård än tidigare. För att det är ju stora kostnader när väl skadan är skedd. Och därför vill man kunna hitta de här patienterna i tidigare skede för att kunna motverka att man får stroke och så vidare. Så att det finns ett sådant intresse att förflytta fokus från behandling till förebyggande. Och då ökar intresset att hitta de här patienterna. Men vi är inte redo för screeningförfarande än så länge skulle jag vilja säga. Men produkten kan ju användas på det sättet. Att underlätta att hitta den här typen av riskpatienter skulle jag vilja säga.
Det har talats om Mobile Health-marknaden under en tid nu. När tror du att det stora genombrottet kommer och finns det någon sista pusselbit som saknas för att det ska ske? Ja, det där är en väldigt viktig fråga för oss naturligtvis. Och jag skulle vilja säga på följande sätt att marknaden finns redan där, men att Sverige kanske inte är första land, utan jag ser andra länder där genombrottet redan har skett, bland annat USA och i Tyskland, där man använder den här typen av mobilteknik på ett mer effektivt sätt än vad vi gör i Sverige. Man satsar mer, man investerar mer. Ett exempel är att det finns mer än 6 000 appar idag för iPhonen inom det medicintekniska området. Så att det sker en konstant utveckling av området. Och snart når väl den till Norden och Europa också.